Hej, välkommen till en ny kortfilm som handlar om kalkylblad i Google Drive. Den här gången ska vi kolla på hur man kan göra beräkningar och summera saker i celler och sådär. Förra gången så gjorde jag upp en lista över uppgifter i ett prov. Jag har ändrat mig, det här är istället en diagnos, för jag gillar diagnoser mer än prov. Vi ska se, jag ska nu hålla inne skift och klickar här. Då, när jag håller inne skift och klickar, då markerar jag från den rutan jag är på till rutan jag vill till, så markerar man hela den där. Om vi markerar den kolumnen och bort hit, skift, klick, då har jag markerat alla de här kolumnerna. Då kan jag ändra bredd på alla dem på en gång. Så där. Så man lite lättare att se vad som finns här. Så, ursäkta. Här, när jag sitter och går igenom diagnosen så kanske jag fyller i poäng. Hur har det gått för eleverna? Här har det varit, säg att man kan få 2 poäng på varje uppgift. Så 1, 1, 2, 1, 0, 0, 1, 0 kanske att Alice fick. Då kan jag göra en summa av alla de här. Jag vill se vad Alice fick totalt. Håll i dig. Så jag gör så här. Lika med. När jag skriver lika med, då börjar jag skriva någon form av formel. Något som ska räknas ut i kalkylbladet. Och jag skulle kunna göra så här. Den, lika med. Klick den rutan. C4. C är kolumnen och 4 är raden. Plus D4 plus den och så vidare. Om jag trycker enter nu så får jag ihop summan av de här cellerna. Om jag skulle ändra det här till en 2 så ser jag att det här blir en 6 direkt. Sådär. Men om man vill göra en summa av massa saker, massa celler bredvid varandra, finns det ett fiffigare sätt. Och det är att använda summaformeln. Om jag skriver lika med. Om jag börjar skriva i den här cellen nu där det redan står någonting, så tar jag bort det som stod där innan. Lika med, och förresten trycker jag escape när jag börjat skriva. Då avbryter jag alla mina ändringar så att det gamla finns kvar. Om jag markerar den cellen, klickar på den, så kan jag se här uppe vad som står skrivet inne i den. Och gå in och redigera i cellen här, så kan jag se vilka rutor som är markerade som den här räknar från. I alla fall, jag skriver lika med sum, som är summa på engelska. Sum parentes. Och sen kan jag klicka och dra summan av alla de här cellerna. Då får jag sätta en slutparentes också. Kan du se summa J4, C4 till J4. Enter. Så tar den summan på allt här på en gång. Det är ganska fiffigt. Och jag kan med den här summan, precis som andra serier, andra grejer, så kan jag utöka den här. På det här viset. Om vi kollar på den här. Klickar och redigerar den, så ser jag att den summerar allting som är uppskrivet för Eva. Och här är då summerat allting för elev 6 och så vidare. Ganska fiffigt. Kan man spara en hel del tid på. Jag tänker, kanske vi ska skriva här summa totalt. Det är kanske bättre. Det är en av de sakerna man kan göra. Om man tycker att det är knöligt att komma ihåg det här med summa, så kan man också använda knappen här uppe. Får vi funktioner, finns de vanligaste grejerna här. Och sen finns det fler funktioner, det finns massor med funktioner man kan använda. Det är helt galet hur mycket grejer som följer med egentligen. Och vill man göra lite mer avancerad beräkning så är det värt att kolla in här. Annars så kommer man långt med de här. Vi kommer tillbaka till det i nästa video. Där ska vi göra lite mer beräkningar. Vi ses, hej då!